Jag tänkte att jag inte skulle presentera mina åsikter. Jag tänkte att jag skulle presentera forskningen istället. I alla fall så gott jag kan redogöra för den. Som sagt, jag heter alltså Peter Dahlgren, doktorerad vid IMG, institution på Göteborgs universitet. Och filterbubblor är ett mediefenomen som ni säkert har talat om. Jag tror inte någon har undgått det, eller lyckats undgå det, mer eller mindre. Och det är ett mediefenomen på två sätt. Dels förekommer det medierna och dels handlar det om medierna. Och det verkar nästan som det bara förekommer i medierna, för det finns ingenting diskuterat om det i litteraturen, forskningslitteraturen då, så att säga. Så det verkar i huvudsaken vara ett mediefenomen. Vi kan börja med den kanske enklaste frågan. Finns filterbubblor överhuvudtaget? Det kan ju vara den frågan som medierna skulle ställa sig snarare än att hävda att det är så. Så jag tycker att det här är en bra början och ställa första frågan då. Vi kan börja med att säga vad en filterbubbla är, och det uppstår till följd av personligt anpassade resultat av sökning efter information, till exempel på en sökmotor eller en social medium som till exempel Facebook eller motsvarande. Och lägg märke till att det står personligt anpassade resultat. Det vill säga att man söker efter information, alla söker efter ungefär samma information, men man får personligt anpassade resultat utifrån hur man sökt tidigare då, till exempel. Och det har beskrivits i de här två böckerna framförallt. Det är den till höger där som heter The Filter Bubble, skriven av Eli Pariser 2011 var det, förlåt mig. Och jag har skrivit upp argumentet här, mer eller mindre vad som kommer hända. Och det är att människor föredrar bekräftad information, och det är en del av människans psykologi. Så långt stämmer det i alla fall. Så två, du klickar på bekräftande info på ett sociala medium eller en sökmotor till exempel. Och sen tre, tjänsten lär sig vad du vill ha. Och fyra, tjänsten ger mer av det du vill ha i framtiden då. Så den har lärt sig, så anpassar den sig efter dig. Fem, till slut ser du bara det som bekräftar det du själv tror. Och sex då, det skulle leda till att man inte får några delade erfarenheter, utan att man ser bara det som själv bekräftar ens egna övertygelser då. Och det skulle då till exempel leda till politisk polarisering. Grupper pratar inte med någon annan än sig själva, sin egen grupp då, så att säga. Och det skulle också kunna leda till kunskapsklyftor, det vill säga att människor tar inte del av så mycket information som de borde göra om ett ämne till exempel. Och tittar vi här så ser vi till exempel att på Facebook så tenderar de till vänster, den politiska vänsterkanten respektive höger. De tenderar att dela det material som stämmer överens med sina åsikter. Så ni ser här att färgerna är lite omvända i USA då. Så vi har blåa på vänsterkanten och röda på högerkanten i det här fallet. Så vänstern tenderar att dela vänstermaterial, högern tenderar att dela högermaterial så att säga. Så det verkar ju ligga någonting i det här. Och tittar vi också på Twitter så ser vi ungefär motsvarande mönster. Vi kan se att de som är till höger, de tenderar att dela material som är med de här som är till höger också. Och icke så långt på vänsterkanten håller sig likadant och delar material som rör sig inom den sfären. Så det verkar ju ligga någonting i det här i alla fall. Och det här är data från 2010 och det har inte förändrats nämnvärt, utan det verkar vara något psykologiskt beteende då, helt enkelt, som det handlar om. Men om vi går tillbaka till det här argumentet så är det här sex steg, och det här är ett kedjeargument, vilket innebär att en kedja är inte starkare än den svagaste länken i den här kedjan. Så det innebär att om jag kan kapa av den här kedjan någonstans så leder det inte fram till slutsatsen då, nummer sex där. Och jag kan kapa av den redan på nummer två, att vi klickar på det som bekräftar vår information, bekräftar våra övertygelser då. För det är så att vi föredrar bekräftande information. Det är välbelagt inom forskningen, både psykologiska forskning och andra typer av forskning. Så vi vet att människor föredrar information som liksom smeker mina övertygelser medhårs, så att säga. Men det betyder inte att jag klickar på det som jag gillar. Jag kanske lika väl klickar på det som jag inte gillar just för att kunna argumentera mot det. Likaså kan jag klicka på det som är populärt på sociala medier, till exempel Facebook. När vi ser någonting som har många delningar så klickar vi på det av den anledningen. Och vi kan dela vidare av just den anledningen också, just för att det är populärt då. Och det innebär att hela det här argumentet faller. Man kommer inte till den slutpunkten nummer 6 där, som ni knappt ser längre, att det leder till filterbubblor, det vill säga man är inlåst i varsina rum så att säga. Så det ligger inte mycket i den här idén. Och tittar vi återigen på samma data från den här studien så ser vi från Twitter igen att högern
när man mäter på ett annat sätt, man tittar på vem man talar med istället för informationen som man skickar vidare, så ser vi att man ger sig in i diskussioner som man inte håller med om, just för att man inte håller med om dem. Så man har en debatt med folk, precis som vi hade här tidigare förra föreläsningen. Och då innebär det att man är inte i sådana här bubblor som folk kanske tror, eller som medierna tror framförallt. Utan det är snarare så att vi argumenterar i mycket högre utsträckning på nätet än någon annanstans i så fall. Som ni kan se här. Och just i det här fallet så ser ni att högern dominerar i den här debatten här vid, som handlar om då ett midterm elections. Medan då vänstern är lite färre just i det här fallet. Så beroende på hur man mäter ska man få olika resultat. De här bubblorna försvinner så fort man mäter på ett annat sätt. Och det är svårt att tala om några bubblor överhuvudtaget. Och sen så kanske man ska komma ihåg att Sverige är inte USA. Det här brukar jag få påpeka till journalister många gånger. Men det som hände i USA, det är inte alltid tillämpbart på Sverige. Även om vi såg den här förra bilden att det inte var polarisering eller folk talade med varandra, så det var ingen filterbubbla på det viset, så är det ändå bättre ändå i Sverige, kan man säga. Därför att vi har dels public service och dels har vi fler partier. Vilket innebär att det blir inte sån här polarisering där vi har två partier som stångas mot varandra, utan vi har flera partier som kan stångas mot varandra. Vilket innebär att det blir mer utspritt. Polariseringen blir inte lika påtaglig, så att säga. Och public service TV och public service radio innebär ju också att vi får information som är hyfsat neutral också. Och det blir en intressant paradox där, att ju mer neutral public service faktiskt är, desto mer kommer de uppfattas som icke-neutrala av de som har vänster- och högeråsikter. Därför att de kommer uppröra både vänster och höger. Hade den varit en vänsterorganisation så hade den upprört bara de på högerkanten till exempel, och vice versa. Så om public service upprör alla människor i samhället, då gör de någonting som är bra i alla fall. Så kan man säga det. Tittar vi på andra länder så kan vi titta på vad de människor tenderar att ta del av för information. Och då ser vi bland annat att de tar del av information från mängder av nyhetskällor. Det är inte bara så att man håller sig till en, till exempel tv eller vad som helst. Utan internet har gjort så att vi breddar vår nyhetskonsumtion. Vi har fler nyhetskällor att ta del av. Och ni ser även här i USA, längst upp där ovanför mig, så är det inte så att de är inne i sina filterbubblor heller på något vis, utan man tar del av massa information från olika nyhetskällor. Så internet har breddat nyhetskonsumtionen. Sen exakt vilken typ av nyheter i respektive medium, till exempel om det bara är nyheter eller om det bara är nöjesnyheter eller liknande nya, det kan vara en annan fråga. Men internet har åtminstone breddat den här nyhetskonsumtionen. Vi får nyheter från fler källor. Vi får information från betydligt fler källor än tidigare. Och när vi tar hänsyn till människors psykologi så vet vi att människor föredrar information som bekräftar deras övertygelse. Så man letar upp den informationen som bekräftar deras övertygelse på det här viset. Men samtidigt får man komma ihåg att även om det här är en enskild individs psykologi, så innebär det inte det att på helheten att det blir så. Utan snarare är det så att informationsmiljön, till exempel Facebook, Twitter och så vidare, att det florerar så mycket information där från olika perspektiv. Och man kan liksom inte kategorisera det på förhand alla gånger. Vilket ju innebär att risken för, eller chansen att exponeras för information från den motsatta sidan, är betydligt högre på internet än någon annan ställe. Det är inte så att vi har blivit mer inlåsta i bubblor med internet, snarare tvärtom. Det blir mycket, mycket öppnare. Så det är en konsekvens av informationsmiljön. Twitter och så vidare, Facebook motsvarande. Vi får till oss mycket mer blandad information helt enkelt. Och mycket mer information som går emot vår övertygelse. Så det är liksom psykologin å ena sidan och sen har vi informationsmiljön å andra sidan. Och de här kämpar mot varandra. Dessutom är det så att även om vi tenderar att ta del av information som bekräftar vår övertygelse, så innebär det inte att vi undviker information som går emot vår övertygelse. Det här är en viktig skillnad. Liksom. För det innebär att vi kommer inte att liksom, stöta bort information som går emot vår övertygelse. Vi kommer lägga mer tid på den informationen istället, men vi kommer kritiskt granska den på ett annat sätt. Och när det gäller sociala medier och medier överlag så brukar de spridas i flera steg. Det vill säga, om det här är jag på den här bilden som ni ser, så tar jag del av viss typ av information och sen så sprider jag det vidare i mitt sociala nätverk.
Och sen via dem så sprider de det ytterligare vidare till sina nätverk då, så att säga. Så information sprids ju väldigt, väldigt långt på internet, som ni säkert har märkt. Till exempel desinformation kan ju också spridas väldigt snabbt. Men det innebär ju också att man kan ge sig in i de här diskussionerna. Allting blir mer synligt. Om det är någonting som sprids så blir det mycket, mycket snabbare synligt. Det vill säga rykten blir mer påtagliga. De dyker upp snabbare och så vidare. Det har ju naturligtvis både fördelar och nackdelar. Fördelen är ju då att man kan upptäcka rykten mycket tidigare och sätta stopp för den och komma med ett alternativt narrativ och beskriva hur det faktiskt är då, om det finns en ja- och nej-fråga till exempel. Och dessutom, preferenser är inte val. Och det menar jag helt enkelt att det jag har i huvudet är inte samma sak som det jag klickar på min dator. Därför att även om jag vill ha information som bekräftar min övertygelse så är det inte så att jag klickar på allting som är ute. Jag kan klicka på det som är populärt. Och därmed har jag inte hamnat i någon filterbubbla. Då bryts hela argumentet som jag visade tidigare. Så man måste skilja på vad jag har i huvudet, vad jag vill göra och vad jag faktiskt gör. Och det är inte samma sak alla gånger. Sen är våra vänner inte alltid homogena, vilket innebär att de människorna som jag har på Facebook och Twitter till exempel, och ni också, ni vet inte vad de har, alla deras åsikter. Ni kanske tror det, men man tenderar att överskatta den kunskap man har om andra människor, till och med sina vänner. Utan det finns åsikter som de har som ni inte känner till oftast. Och det innebär att de kommer dela information som går emot era övertygelser, eller dina övertygelser, på grund av att de inte är helt homogena. Om vi tar det USA som exempel så såg vi också att polariseringen började innan sociala medier. Utan det var snarare så att sociala medier, eller polariseringen som vi ser där nu, det är en konsekvens av den polarisering som har pågått i samhället i stort då. Man kan se på den amerikanska kongressen till exempel att de polariserade redan på 90-talet, att de gick åt varsitt håll och blev mer extrema i sin övertygelse då, till exempel. Så att skylla allting på sociala medier, det går inte. Det stämmer inte överens med forskningen och det stämmer inte överens med verkligheten helt enkelt. Sen så kan man titta på de som är politiskt intresserade. De tenderar att röra sig över gränserna. Det vill säga om jag gillar någonting eller om jag har ett samhällsengagemang så bryr jag mig inte om var informationen kommer ifrån. Utan jag tenderar att gå till olika källor och läsa. Medan de som inte är speciellt samhällsintresserade, de tar inte del av så mycket nyheter. Vilket innebär att man hamnar i en intressant paradox att de som är intresserade har väldigt fasta åsikter oftast. Men att de som inte är intresserade, de har inte så fasta åsikter. De kan lättare ändra åsikter då. Men eftersom de inte tar del av så mycket information från olika källor så innebär det att de kommer inte liksom påverkas så mycket av det ändå. Utan de som är väldigt har starka åsikter påverkas inte av det. Och sen sista punkten här. Alla algoritmer skräddarsyr inte informationsflödet. Vi pratar ju oftast om algoritmen, Facebooks algoritm i singular. Att om det bara fanns en algoritm, men de har ju jättemånga algoritmer. Och det är inte alla gånger man kan kalla det algoritmer överhuvudtaget. Men vissa algoritmer kanske skräddarsyr informationsflödet på nätet. Men vissa öppnar upp det istället. De ger dig alternativ information. När du klickar på någonting så får du fram liksom relaterade länkar och de där visar någonting helt annat. Och de har visat sig i studier då, minska benägenheten att liksom bekräfta sin övertygelse. Man kan till och med få motsägande information via de typerna av algoritmer också. Så det finns vissa algoritmer som skräddar sig informationsflödet och gör mer personaliserade resultat. Och det finns de som inte gör det. Så det är liksom en balansgång här återigen. Och när det gäller människor, jag är ju framförallt intresserad av då tekniken och människor och hur de samverkar med varandra. Men det är också viktigt att nämna någonting om hur människor resonerar eller hur vi hoppas att människor resonerar. Och tittar vi på den här bilden så ser vi vad vi hoppas att människor gör eller vad vi faktiskt tror att människor gör. Att vi har information framför oss, vi har bekräftande information å ena sidan och motsägande information å andra sidan. Och jag tror att Anders pratade om det tidigare också med motivated reasoning så att säga. Och när vi har vägt den här informationen mot varandra så kommer vi till en slutsats och så ser vi att ja, men det här verkar rimligt att tro givet den informationen som jag tittat på. Och det är vad vi hoppas att människor gör, men vad vi faktiskt gör är så här i huvudsak. Vi kommer till en slutsats först och den är baserad på en intuition.
Vi tror hur det ligger till om någonting och sen så letar vi efter information som bekräftar den. Mycket mer än vad vi gör för den motsägande informationen så att säga. Så det är inte så att vi undviker information som motsäger vår övertygelse. Det är bara att vi proportionerligt söker efter mer bekräftande information. Och man kan omformulera det här till två frågor istället. När vi letar efter bekräftande information så har vi mycket lägre tröskel för att acceptera det. Vi säger helt enkelt, kan jag tro på det här? Och då innebär det att ja, det verkar rimligt det här, det som jag har. Ja, men då tror jag på det. Det finns liksom inga uppenbara felaktigheter. Så bekräftar jag, eller så antar jag det, det här är sant. Medan kommer information som går emot min övertygelse, då blir frågan, måste jag tro på det här? Och då kommer jag omedelbart att lägga in liksom högsta växeln i min kritiska tänkande och börja leta efter fel. Vad kan jag liksom hitta för fel i det här så jag kan sluta tro på det? Finns det minsta lilla tvivel på det här så kan jag bara avfärda allting direkt. Och det här är typiskt för människor. Det är inte någon speciell grupp. Det innebär att alla är påverkade av det här. Det innebär inte att alla nödvändigtvis gör det hela tiden, men vi gör det i stor utsträckning när det gäller politiska spörsmål. Men vi har ändå en illusion av objektivitet, för vi tror att vi har kommit till den slutsatsen vi har kommit till genom att så att säga väga fördelar och nackdelar mot varandra, och sen så har vi dragit en slutsats, men det har vi oftast inte, utan vi börjar med slutsatsen, letar efter information, och så lyckas vi bekräfta den slutsatsen, och därmed har vi också har vi den här illusionen av objektivitet. Så det är en bra sak att tänka på och förklara också varför man kan gå in i en debatt med de som verkligen förnekar någonting som man tycker är fullständigt uppenbart, att det här måste ni ju faktiskt förstå att så här är det. Men det kan ju vara precis tvärtom, att man själv har fel, det är bara att man inte ser det, utan man har gått tillväga på det här sättet, att man letat upp det som man tror på då, som bekräftar den för övertygelse man har redan. Och det brukar kallas motivated reasoning, eller motiverat resonerande på svenska då. Och man kan fråga sig, vem är det som drabbas av det här och under vilka förutsättningar? Och det är framförallt de som har hög motivation, det vill säga hög motivation att få rätt i en debatt. Har man en motivation att få att nå sanningen, så har man en annan motivation, vilket innebär att man har lättare att undvika den här typen av motiverat resonerande. Men det finns de som menar att det här är någonting som gäller alla människor. Man kan inte komma ifrån den här motivationen. Men man kan så att säga, finns olika situationer där det kan vara mer eller mindre framträdande så att säga. Sen är det också de som har hög kunskap som är framförallt drabbade av det här. Det är inte så att de som har låg kunskap automatiskt kommer att komma till dåliga slutsatser. Utan har man en väldigt hög kunskap så innebär det att man har bättre förutsättningar att nå den slutsatsen man vill nå. Så, att säga. Så jag som forskar, mig ska ni akta er för jag kommer att hitta den slutsatsen som jag vill tro på helt enkelt. Och jag kan argumentera för den oftast. Förhoppningsvis så gör jag inte det, men det får ju andra bedöma, det kan inte jag bedöma i så fall. När uppstår det här? Jo, det är framförallt när det finns en politisk konflikt. När information är frammanar en konflikt helt enkelt. Och då gäller det politiska debatter framförallt. Det är det jag är intresserad av i alla fall. Och det är också ämnen som lockar fram ställningstagande, gärna svartvita ställningstagande, för eller emot. Debatter tenderar ju att hamna i de lägena, antingen så är man för eller emot någonting, när det kanske egentligen är en fråga som har många alternativ då, så att säga. Och det som är allra mest polariserande, det är egentligen argument. Det är inte de här filterbubblorna som vi påstås vara i, utan det är argument. Ser man ett övertygande argument på nätet eller utanför nätet då, och man tycker att det är övertygande, då är det polariserande helt enkelt. Och den här bilden illustrerar ju det. Alla jag inte gillar, de är Hitler. Jag tror, har man någon gång diskuterat på nätet så har man förr eller senare blivit kallad Hitler eller blivit likställd med kommunism eller nazism och så vidare. Det är nästan oundvikligt. Så argument är väldigt polariserande i det avseendet. Och det här är den här påverkansparadoxen jag nämnde lite kort innan. De som är mest mottagliga för att påverkas av information exponeras inte för den, paradoxalt nog. Och de som är minst mottagliga för att påverka sin information exponeras mest för den. Så det är liksom ett problem där om man ska påverka människor. Att om man vill påverka dem tenderar inte att ta del av den informationen. Så att säga.
Och det finns ju naturligtvis situationer där det inte är så här, men det här är ju en paradox då när det gäller påverkan. Men om inte filterbubblor finns då, varför då har påstå medierna det? Hur kan det komma sig att nästan unisont gå ihop och sagt att så här är det, filterbubblorna finns och alla människor är inneslutna i dem mer eller mindre? Och man kan titta här på den här bilden. Då ser vi antalet artiklar som har skrivits om filterbubblor. Och vi ser att det ökade lite i november 2016. Och ni ser där i början så var det några recensioner som kom ut från Eli Parises bok 2011. Och sen så några artiklar till och sen så exploderade det mer eller mindre. Så det blev ju en väldig debatt om det här. Och bara för att illustrera eller sätta det i relation till andra saker så har vi dels algoritmer längst upp. Vi ser att det har stadigt ökat. Medan då faktaresistensen, det fanns en liten diskussion om det tidigare, före det amerikanska valet. Bland annat i den här Brexit och så vidare. Och vi ser också fake news. Och då har jag även inkluderat fake-nyheter, falska nyheter och liknande. Så det är lite bredare än bara ordet fake news. Där. Men det här är alltså vad som har skrivits i svensk tryckt press de senaste ett par år tillbaka. Då. 2010 står det där och 2015 står det på de nedre graferna. Så vi ser att det har exploderat ungefär omkring där Donald Trump sågs in som president då. Så det har ju ett samband med den händelsen då, som medierna bara skriva om det. Och här har vi en undersökning som en student som heter Sofia Henriksson har gjort på Stockholms universitet. Hon skrev det i sin masteruppsats. Hon analyserade 83 nyhetsartiklar som publiceras i Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Hon ville se vad de hade skrivit om filterbubblor då. Och tittar man på då innehållet så ser man att bara 6% var positiva till filterbubblor. Men de flesta var så negativa, eller 42% var negativa. Och sen så var det en tredjedel ungefär som var alarmistiska. Och sen hälften ungefär förutsätter någon kunskap om filterbubblor. Eller så nämns filterbubblor i förbifarten, att det är bara någonting som man nämner. Eller så ger man en ny innebörd, att det betyder helt plötsligt någonting annat. Så det betyder inte det där som jag visade inledningsvis, att det var personligt anpassade resultat, utan när man tar del av olika information helt enkelt, då hamnar man i filterbubbla. Så det har vidgats betydelsen helt enkelt. Och så här beskriver hon då i sin text vad de har, hur filterbubbla har beskrivits av medierna, som Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Och filterbubbla skrivs som omslutande och inlåsande rum där det nästan enbart förekommer farliga och hotfulla åsikter, nästan helt utan att det ifrågasättas. Det vill säga filterbubblefenomenet då. Och journalistiken beskrivs som hederligt och trovärdigt. Så vi har två bilder här helt enkelt. Vi har den goda på den ena sidan som utgörs av journalistiken. Sen har vi de onda, Facebook och Twitter på den andra sidan. Så de slåss mot varandra. Så det finns ju ett inbyggt liksom, ett narrativ här där man har de goda mot de onda som slåss. Och jag tror inte det är någon slump att just journalistiken får vara de goda i det här fallet. Eftersom det så att säga, finns lite konflikter mellan mediebolagen och sociala mediebolagen. Men som jag nämnde också så handlar det om att de här definitionerna har utvidgats. Om man brukar kalla det concept creep, eller det är en definition jag hört i alla fall. Och det handlar helt enkelt om att definitionen av något negativt, att de negativa aspekterna av det här, det expanderar hela tiden så att det omfattar fler och fler saker över tid. Så det som först handlar om filterbubblorna, det har blivit något annat nu. Och det innebär att man kan tillämpa det här begreppet på fler och fler saker. Och tittar vi på den beskrivningen som jag visade inledningsvis från Wikipedia, att en filterbubbla uppstår till följd av personligt anpassade resultat. Och vi kan omformulera det här till en fråga, det vill säga när vi tar del av samma information ser vi då olika saker. Så vi har alltså samma information men du kan se någonting som inte jag ser och så vidare. Och jämför det då med Sveriges Radios beskrivning som har skrivit det här då. På Facebook och andra sociala medier finns miljontals filterbubblor. I stort sett varje klick du gör på en social sajt flyttar dig in ännu djupare in i din egen bubbla. Så deras utgångspunkt är något helt annat. De utgår ifrån att vi tar del av olika saker. Och då kan man omformulera till den här frågan. Som är där. När vi tar del av olika information ser vi då olika saker. Och för en forskare så är det ju fullständigt meningslös fråga för den besvarar sig själv. Det vet vi att vi gör. Människor tar inte del av samma information. De böckerna jag går och lånar på biblioteket, det kommer inte ni låna samma
böcker som jag gör till exempel. Så det har ju alltid varit så. Så det är inga nyheter överhuvudtaget. Och det finns ingen mening att forska i sådana triviala saker. Utan det är ju det där vi är intresserade av. Mer än det där då. För det där, det följer av sig självt. Men är det något nytt fenomen det här? Nej, det är det inte heller. Erasmus av Rotterdam skrev på 1500-talet när tryckpressen började komma. Då beskrev han också om de här sakerna. Och det finns andra filosofer också, psykologer som har skrivit om det. Francis Bacon, John Stuart Mill hade ungefär liknande syn på det. De upptäckte att människor tenderar att bekräfta sina övertygelser mer än vad de försöker hitta motbevis mot det, så att säga. Och likaså William James, också filosof, psykolog, och Paul Lassasfeld, som är en av min egen fälts grundare då, så att säga. Han höll på mycket med serviceundersökningar och studerade folks åsikter och attityd i olika frågor. Men i alla fall, Erasmus av Rotterdam skrev så här: "Is there anywhere on earth exempt from these swarms of new books? And these books can do far more damage where good things are concerned, or simply from the fact that men's distractions call them away from the reading of ancient authors." Det vill säga, han pratade om Aristoteles, vilket inte framgår av citatet, men han tyckte att Aristoteles är det enda man behöver läsa. Läser man någonting annat än Aristoteles, ja, då bara slösar man tiden på det. Det är liksom en distraktion från det viktiga i livet. Och det här skrev han på 1500-talet. Och han menade då att alla de här nya böckerna, de här nymodigheterna helt enkelt, att det är ju ingenting att bry sig om. Så vi ser att den här diskussionen återkommer år efter år, decennium efter decennium och årtionde efter årtionde. Och det innebär att vi kommer förmodligen höra det här senare också om några år. Att nu kommer en ny teknik och nu får vi någon slags panik om att nu gör vi inte annat än bara sitta i de här inlåsta bubblorna. Men för att liksom avsluta den här lilla föreläsningen om idéer vad vi bör göra. Jag har ju argumenterat för att människor inte är så där jättebra för att väga fördelar mot nackdelar, utan vi tenderar att ha en viss lägga lite för mycket krut på det som vi tycker stämmer överens med våra åsikter. Så istället för att en enskild individ ska liksom själv försöka väga information på det här viset, ska man tänka sig att vi har två grupper. Någon som är för en åsikt och någon som är mot en åsikt. Att de får argumentera mot varandra. Därför att det kan vara mycket effektivare. I och med att jag kommer bara se det som, eller inte bara, men jag kommer lägga så mycket mer krut på det som bekräftar min övertygelse. Så det är jättebra om någon annan gör likadant och vi har olika åsikter. Och sen möts i en debatt. Därför att då kan jag ta hela mina kognitiva resurser och bara fokusera på det som verkligen ligger i min psykologi, så att säga. Och göra det. Och det kan den andra personen också göra det. Och så möts vi i en debatt och argumenterar för det här. Och så finns det förhoppningsvis några liksom bedömare som kan kora den bästa debatten eller liknande. Kanske inte SVT Opinion, kanske inte det bästa formatet, för där står man mest och skriker. Men i alla fall om man kan lägga fram något argument på något sätt och få folk att lyssna helt enkelt. Så istället för att prata om filterbubblor på det här viset så skulle jag hellre vilja prata om något filterhoven istället. Jag tycker att det är en bättre beskrivning av verkligheten, därför att den informationen som vi söker fånga upp, den liksom rinner igenom igen. Utan vi får en massa information till oss som vi faktiskt inte nödvändigtvis håller med om. Och mer så med internet än vad vi fick tidigare helt enkelt. Så filterbubblor nej, filterhoven ja. Det ska ni komma ihåg efter den här föreläsningen i alla fall. Så tack för mig.